sitt ner i traven. Och flina, du ser så sur ut. Perfekt pappa, bra. Vi som team, jag och pappa, kommer nog vara svåra att slå. Bra. Okej, sakta. Vi är så himla nära, har så bra kontakt, inte bråkar så mycket. Och båda vill samma sak, vinna. Nu säger min kropp stopp. Mot ryggen. Går inte. Nej. Idag är det en brottningsmatch med ryggen. Och det har varit ingen bättre i hästsaden. Ja, hoppa av det. Ja. Fanny måste ta över för att det säger ifrån i ryggen så pass att det här funkar inte idag. Han hoppar väl upp och så galopperar han och sen hade han för ont. Och då är det bättre att hoppa av än att sitta och kanske så det inte går alls i måndag till exempel. Var har du ont? I ländryggen. Men kommer det stå ut? Ja. Eller hur? Alla dagar i veckan. Eller hur? Ser du hon som står där? Mm. Henne gör man ganska mycket för. Eller hur? Mm. Det är det. Kroppen är inte hel. Så andra passar får vi ju se. Om han inte ska hoppa upp eller om han får vila helt och så. Får han väl briljera på tävlingarna istället. Du tar alla hinder du hittar, du bara letar hinder. Hasse börjar gå loss nu. Ja, titta, det är jättebra. Härligt. Travet kommer liksom mer och mer. Jag är precis positivt överraskad av mig själv, det är jag. Du har travat jättefort. Du travar lika fort som man galopperar. Ja, du kände så. Hur får man igång galoppen då? Ska vi prova lite galopp? Men det tycker jag. Men om du har kortare tyglar, ja, när du galopperar. För att, och så håller du kvar dem och så sätter du den ner lite grann när du fattar galopp. Ja. Ja, jag är ju lite feg egentligen då. Men nu tyckte jag att jag var modig och det tyckte Felicia också. Men alltså, det känns som att du har fått lite för mycket fart nu. Ja, lång. Upp! Stopp! Helvete! Ja, det är ingen fara. Nej. Jag ska bara checka lite grus.